God morgon, Frida Stranne. Du är forskare och USA-kännare och följer Trump noga. Vad säger du om de kommentarer som vi fick från våra korrespondenter? Ja, de beskriver ju läget väldigt bra. Det här senaste året har ju varit kaotiskt, väldigt ovanligt sett till internationell politik. Donald Trump håller sig inte till spelreglerna och det skapar en stor osäkerhet. Hans sätt att tala, kommunicera, men också den här retoriken han har haft om att sätta USA först, som han och nationalistiska utspel han har gjort både i sitt installationstal och i FN, har ju också satt lite den här världsordning vi har känt länge nu lite i gungning. Och många funderar ju fortfarande på vad det kommer att innebära i förlängningen. Mm. Han utlovade att han skulle förändra USAs utrikespolitik. Hur mycket är fortfarande egentligen bara retorik och hur mycket är praktik? Jag tycker vi ser en ganska tydlig trend om att han förändrar just i det här att sätta USA först, att dra sig undan i vissa frågor. Han har ju dratt sig ur Parisavtalet, vilket ju är allvarligt i ett internationellt perspektiv. Han har klimatavtalet. Klimatavtalet, ja. Han har också dratt sig ur TPP-avtalet. Han hotar ju med att också dra sig ur NAFTA, även om det kanske inte är sannolikt. Så är det ju en förändring, absolut. Ja, hur avgörande är det handeln så att säga, i diplomatiska spelet och vad betyder det att han drar sig ur de här avtalen? Men det handlar ju om att visa en samarbetsvillighet eller att försöka positionera USA som ett land som klarar sig själv, vilket är lite ur takt med tiden skulle jag säga. Därför att USA är inte, det är fortfarande världens största supermakt och fortfarande världens största ekonomi, men samtidigt är man väldigt beroende av att samverka med andra. Han har ju tonat ner sin retorik gentemot Kina till exempel, så vi har ju också sett att han har förändrat sig. Han var väldigt bombastisk och väldigt aggressiv mot många tidigare. Lite har det förändrats, men det finns ändå fortfarande den här USA först som andra måste förhålla sig till. Ja, vad står relationen till Kina? Ja, just nu så fungerar den ju. De har ju hittat en form av dialog. Nu är ju konflikten i Nordkorea den allra mest brännande i det här. Och där Donald Trump ju vill avkräva Kina ytterligare ansvar. Men just nu så har ju de båda ledarna en fungerande relation. Mm. Och Putins Ryssland, där har ju hans inställning svängt sen valrörelsen inte minst här. Ja, vad kan vi förvänta oss framöver? Förhören pågår ju också, utredningen kring de eventuella kontakterna då. Ja, och det är ju de här Rysslandskopplingarna under valkampanjen som har helt omkullkastat Trumps ambitioner som han hade inledningsvis att han skulle få en ny dialog med Ryssland, och den har ju inte blivit av i realiteten mycket på grund av det. Och det är ju en osäkerhet framåt givetvis, delvis vad de här utredningarna ska visa och leda till. Och givetvis då hur det påverkar den här relationen. Mm. Om man tittar på säkerhetsnivån i världen, på vilket sätt, eller hur har den förändrats i med Trumps tillträde? Ja, den här oberäkneligheten, han gick ju till val på, han lovade sina väljare att han skulle inte vara förutsägbar, och det är han verkligen inte. Och i internationella relationer så är det som en spelplan kan man säga, där aktörerna behöver veta vad man kan förvänta sig av varandra. Och det vet man inte med Donald Trump, därför han bryter emot väldigt mycket av de här spelreglerna. Instabiliteten ökar också vad det gäller, skulle jag säga, framförallt Mellanöstern, som vi hörde korrespondenterna här beskriva. Därför att USA har med Donald Trump tagit en tydlig ställning för Saudiarabien i en väldigt kaotisk region som ju då har två stormakter som är hela tiden in i en konfliktdynamik, där det hade varit kanske mest önskvärt att Donald Trump eller USA gick in och medlade för att de skulle kunna hitta ett sätt att förhålla sig till varandra. Mm. Nu spär han på den här konflikten på ett sätt som kan komma att bli väldigt allvarlig. Mm. Men hur mycket bryr man sig då inrikespolitiskt? Vi hörde ju två av hans inbitna väljare här tidigare om förhållningssättet till omvärlden.
För Trumps kärnväljare och för många republikaner är inte utrikesfrågorna de mest centrala. Men man är, uppskattar verkligen det här nationalistiska, att lova att USA ska ställa villkoren på världen igen. USA ska bli störst eller behålla sin maktposition, och Donald Trump ska ge USA den här särställningen tillbaka. Så man tycker att man har förlorat. Men i sakfrågor så är många av hans väljare inte lika intresserade av utrikesfrågor som av många av de brännande inrikesfrågorna som vi ser just nu. Frida Stranne, tack så hemskt mycket för att du kom hit.